Nu blir det mera pensionärstips med mig, farbror Lorentz. Hemma i Finland när jag lagar mat brukar jag alltid sjunga. Här i Spanien är det bara en maträtt som får mig att sjunga. Och det är ris. Och det är ett specifikt ris. Det är det här fallera-riset. Det får mig att sjunga. Vi kokar vår dagliga ris, fallera. Jo, så det var mitt tips. Fallera-ris. Följ mig gärna på flera tips och tagga en kompis som kan ha nytta av det här. Adjö!